Varmt välkommen till en rapportkommentar med Veggo Lunds VD Thomas Olander. Välkommen hit. Tack så mycket. Vi ska ju snacka om det här sista kvartalet som får utgöra den sista etappen av helåret 2020. Ett år som ni lyfter upp i rubriken i kvartalet till och med har varit präglat av den här pandemin som vi har stött på, som alla är varse och väldigt trötta på nu. Jag tänker att den första frågan får bli, vad har varit de viktigaste händelserna under det här kvartalet? Ja, det började med att vi kunde meddela vårt utvecklingsprojekt med Scandi Standard, där vi ska utveckla ett alternativ till kött. Och sen följdes det av att vi kunde presentera en ny förpackning för vår foderprodukt, en tetrapack i en 250 ml version. Och inte minst att vi kunde presentera vår efterlängtade potatismjölk som vi ska sälja under varumärket Dag. Du, jag tänker att vi ska gå in på de punkterna var och för sig. Men kan vi börja lite grann med hur affärsklimatet känns just nu? Vaccin har ju börjat rullas ut och vi har sett att en del i alla fall av de mest sårbara i befolkningarna har blivit vaccinerade. Vi hoppas att vi kan få fart på hela samhället igen. Hur känns det för dig i affärsklimatet? Är det manas det till handel? Ja, man kan väl säga att coviden har ju påverkat oss. I den meningen att alla våra projekt tar längre tid. Och det gör det förvisso fortfarande, men vi ser ju, det alla andra ser också, att vaccineringen är igång och att det sannolikt ska bidra till att vi liksom kommer tillbaka till en slags normalisering. Så att man kan säga att vi agerar utifrån att vaccineringen kommer ha effekt och att vi ska kunna komma igång. Och ni har ju faktiskt haft en del försäljning under kvartalet, 350 000, lite drygt sålde ni för. Vilken produkt och vilken säljkanal är det som levererar? Ja, försäljningen är ju vår nuvarande foderprodukt som är en ekologisk foder i glasflaska som primärt säljs i café och specialbutiker. Och det är försäljning i Sverige, England och Kina. Vilken region av dem är störst då? I Q4 så var Kina den största marknaden. Du, någonting som jag tyckte var mest intressant här i inledningen, den första punkten du nämnde, var ett samarbete med Scandi Standard. Och det är ett företag som jag känner sedan tidigare. Det är ett midcap-bolag, ett stort bolag som producerar kyckling. Då, va? Hur ser det här samarbetet ut? Vad exakt ska ni göra? Ja, Veggo Lund tar på sig att utveckla ett alternativ till kött där vi alltså ska använda vår bas, potatisen, för att tillverka produkter som korv, köttbullar, hamburgare. Och det är vår professor Eva Thornberg som står för den utvecklingen. Potatiskorv inom kort då, helt enkelt. Du, hur kommer det sig att det här är ett stort bolag väljer att arbeta med just Veggo Lund? Vad var det som gjorde att ni stod ut? Jag tror att de har samma syn på vår livsmedelsbas, potatisen. De ser att det kan bli en väldigt bra produkt med fina hållbarhetsvärden, god smak. Och sen finns det naturligtvis ett förtroende för professor Thornberg. Så jag tror de sakerna ligger bakom deras intresse för att ingå det här avtalet med oss. Du, ni har ju löst den omedelbara finansieringen för bolaget i närtid i alla fall. Ni har löst det genom att emittera ett gäng optioner. Ni har också tagit ett brygglån. Hur ser den långsiktiga finansiella strategin ut? Ett brygglån trodde jag var någonting som man hade under en kort period. Hur ser det ut framåt? Jo, det är tanken att det är en kortare period. Styrelsen jobbar aktivt med olika
förslag, olika alternativ till den långsiktiga finansieringen. Och där får vi helt enkelt be att få återkomma. Det är också så att den bedömda tillväxttakten har en påverkan här, så att vi får be att återkomma. Jag förstår, då lämnar vi den och så går vi istället till drickbar potatis. Vi har pratat om korv och köttbullepotatis tidigare. Men det här handlar ju om den här produkten som ni har faktiskt. Jag har sett bilder på den så att jag antar att paketeringen är klar. Potatisdrycken Dug. Vad är tanken för lansering och har du någon tidsplan för det? Ja, vi meddelade ju under förra året att vi tvingades till att skjuta på lanseringen till första halvåret 2021. Och det är vår absoluta avsikt att vi ska lansera Dug, vår potatismjölk, under första halvåret 2021. Och det kommer vi göra i Sverige och i England. Och sen är avsikten att under andra halvåret 2021 lansera den i både i USA och i Kina. Du, Thomas, hur resonerar man kring... Jag förstår att det är mycket osäkerhet kring en sån här marknadslansering. Man måste ta dels i beaktning att man vill få ut den på marknaden så fort som möjligt. Den är ju nästan färdig. Men man måste ju också ta hänsyn till att det råder en pandemi och man vill se att marknaden är redo att ta emot en produkt. Hur gör man en sån avvägning? Det är helt riktigt att pandemin liksom lägger en ytterligare dimension över en sån här lansering. Men vi är av den uppfattningen att vi ska kunna göra det under första halvåret 2021. Och sen så kommer vi att få lägga lite mer resurser på, vad ska jag säga, på direkt konsumentkommunikation. Snarare än om vi hade haft en normal situation utan coronan, då hade vi haft en marknadsmix där vi hade haft mycket provsmakningar i butik och på kaféer, och så stött det med traditionell konsumentbearbetning. Nu är åtminstone i Sverige så går det inte att erbjuda smakprov i butik, och då får vi istället lägga lite mer resurser på konsumentbearbetning. Det märks verkligen i samhället att man får helt enkelt, man får bli innovativ när delar av marknaden fungerar på ett annat sätt under en kort period. Thomas, superspännande att höra dig berätta om kvartalet. Jätteroligt att du kunde ta tid och vara med i programmet. Tack så mycket.